Tjena. Det var ska vi spela ett litet Halloween-spel. Haka plus till Saga en Sonic Team. Hur spelet heter? Tales Nightmare. Det här spelade jag faktiskt när jag var liten. Men det är mer än 7 år sedan. Press the right release to move. Hoppar man. Okej, sätta. Samla med alla vingar. You jump press up, can you have to fly? Use that or use to move around your flight. Press it, you don't have to jump down quickly. Jag glömde bara ska gå upp här. Jag hoppar med den utan att skada. Yes, oj, den där var det finns inga fiender i spelet, det är bara de här jag såg inte vad som skulle finnas där. Nu fick vi extra ringar. Jaha, sådär. Det är för länge sedan jag spelar det här, så jag vet inte vad jag ska göra. Så, vidare, hoppar, gång. Check på. Det här är lite av ett nostalgispel får man säga. Oj, nu ska vi vara försiktiga. Jag får 42-åringar kvar. Bossfight nu. Med Tails doll. Jag tror inte jag klarade det här när jag var liten. Okej, de där ska man försöka dodga. Alltså hur det... Där. Nej, jag kommer dö snart. Oj. Hoppa över den. Nej, noll ringar kvar. Där dog jag. Okej, bara 6 ringar kvar. Nej, varför hoppar jag där? Nu. Tre liv kvar. Och just det, glömde den här. Nu har jag nog större chans att överleva. Nej! Nej, nej, nej! Jag har 6 kvar.
Nu försöker vi igen. Nu ska vi försöka dodge alla de här. Så det. Det är så jag kan inte röra mig. Klara nu. Så ja. Ska se. Men han finns på riktigt! You again! Go away already!
credits. Jag fick 113. Och det var ju ganska nära.